Hej allihopa! idag hade vi tänkt köra sanning eller konka på, ja, den appen där i hjärtat. Jag tycker att vi kör igång. Och om ni inte vet vad sanning eller konka är, sanning, då måste man stala 100% sanning, och konka, då måste man göra det liksom. Måste man göra någonting för att man inte vågar svara på den frågan, typ, eller? Ska vi ta barn, tonåring eller extrem tonåring? Ja, vi tar det. Okej. Okej, sanning eller konsekvens? Sanning. Okej. Jag tror vi kör barn. Vad stod det? Okej, du säger sanning. Vilket är det pinsammaste smeknamnet du har fått? Pissunge. Okej, nu är det din tur. Jag tar också sanning. Sanning. Om du kunde få välja ett att leva, vad vill i... Ska jag läsa? Ja. Om du kunde få välja att leva vad du vill i världen, vilken plats skulle du vilja... jag tror jag hade varit där jag bor nu. Alltså Jämla by. Ringde. Sanning eller konsekvens? Jag tar faktiskt konken. Konsekvens. Blåser någons öra. Så. Okej. Jag tar sanning. Jag kan läsa ut dem. Vilket ont geni skulle du vilja vara? Vilket ont geni? Jag vet faktiskt inte. Alltså inget ont geni. Jag vet inte ens om det finns något ont geni jag vet om, typ. Så nej, jag har inte varit något. Sanning eller konsekvens? Okej, sanning. Vilken musik tycker du är pinsamt att lyssna på? Vind, sol och vatten. Ja, jag vet, det är avtäckt Järjestad, sol, vind och vatten, tror jag inte. Ja, men, ja. Om jag hade valt så hade det varit min villa. Alltså, den är... Min villa, vad är min villa? Är det? Nej, det är en helt annan. Ja, mitt hår. Förlåt våra hår för att... Nej, men det är inget jag har uppsatt. Vi har precis badat och du ser mitt hår. Alltså det är inte någon skön syn, liksom. No shit, girl. Ja, vi har precis badat om ni undrar varför sitter i bikini, liksom. Ja, sanning eller... Ja, just det. Nu är det min tur då. Sanning, ta. Vilken är din... Vilken är din största brist? Jag vet inte. Jag vet inte ens vad det är för något. Har du fortfarande mjukisdjur i sängen? Nej, det har jag inte. Eller men räknas kudde. Det fanns inget djur. Ja. Ja, nu får vi avsluta videon för att vi ska hem. Men jag hoppas ni tyckte det var kul. Och vi kan ju spela in videos någon annan då. Hej då! Hej då!